i reserv. Nu är ni mycket varmt välkomna till Solnahallen. Vi är igång med mötet AIK Storvreta. Någonting som man gjorde även mot Thorengruppen bland annat. Andersson, och vilken bomb upp i nättaket. Det är 1-0 Storvreta. Ja, där var det inte hålla igen ifrån Andersson nu. Wiklund, fin räddning från Parsjö. Alvinder ligger den här på djupet. Så kommer skottet och så är det ju helt öppet mål. Andersson nu. Tar ni fram med skottet, Andersson med passningen. Liebackat med målskytten i 1-1. Det är från Eriksson, plocken kommer långa utkastet igen, det är friläge för Wiklund. Wiklund och jätteräddning från Parsjö. Andersson snor åt sig, 2-1 läge. Stefansson finns på bortre och Andreas Stefansson gjort mål mot sin gamla klubb. Och det är inga stora jubelscener ifrån Stefansson. Ja, nytt skott ifrån Sjögren och den här gången så letar den sig hela vägen in i mål. 1-3 Storvreta. Ja, till slut så kan man inte stå emot ännu mer. Bra ut Eriksson som skickar in den och så är det en hög smäll i eftersvingen. Men AIK har reducerat. Läge då för Kjellbris. Räddningen Parsjö. Nytt läge här och då är det kvitterat. Hagberg i målskytten och det är 3-3. Nytt skott och då är det Helmrich som ser till att det blir 3-4 och Storvreta tillbaka i ledningen. Bollen måste framåt. Här borta är han. Alvinder skjuter i mål! Joakim Alvinder sätter 4-4 med 5 sekunder kvar. Väldigt bra spelat över mot Stefansson som skickar in bollen mellan sina egna ben. Och Storvreta plockar bonuspoängen och Stefansson är 2-målsskytt.